Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Alex Bogalski, Glimts innebandyexpert här. Om vi börjar med damerna, vad säger du? Ja, helt suveränt, och det är som vi pratade om tidigare, tycker jag. De visar, de tar framsteg år för år, och med lite mer värvningar så är det etablerat topplag i Sverige. Så att de har tagit jättemånga kliv i år, jättekul att se. De har lyckats med värvningarna också och plocka med sig det som varit bra tidigare. Ja, inte bara att de har lyckats med värvningarna, de har faktiskt fått in en tränarstab som har börjat på spela innebandy, inte bara försvara sig, utan nu för vi matcherna också. Det är inte bara att vi står ifrån oss och ställer upp en mur och försvarar, utan nu är det vi som har mycket, mycket mer boll. Det är ett mer spelande lag helt enkelt, tycker jag. Det är ett helt nytt lag. Och vi kan väl säga att de är klara för slutspel, och det är ju ändå bra många omgångar kvar. De har gjort en fantastisk säsong. Vad tror du? Tror du de kan börja att hota de lagarna högre upp sen? Jag tror att slutspel är ju definitivt klart. Det kommer de inte att missa. Och jag tror definitivt att de kan bli topp 4 också med lite tur. Och det skulle faktiskt vara bra för att slippa Iksu. Men de kan hota alla lag utom Iksu. För jag tror Iksu är dominanta i svensk daminnebandy idag. Iksu kommer dit på en sponsormatch 26 februari, det kanske är läge att tala om då. Ja, vi kan i alla fall försöka skrämma dem lite så de inte värjer oss i ett eventuellt slutspel. Så att de är inte oslagbara på en match, men ska man möta dem i fem, bästa fem, så då slår man dem inte i år i alla fall. Med beröm godkänt av damerna. Oerhört beröm. Vad säger du om säsongen så här långt? Jag tror att vi har överträffat alla förväntningar på oss. Vi är ju grymt starka på hemmaplan. Det är det nog ingen som kan säga någonting om. På bortaplan har det gått sämre, men det börjar gå bättre. Ja. Du har gjort med några år här, du är lagkapten i laget, och förra året så tog ni till slutspel precis på slutet där, men nu är ni klara och det är många matcher kvar. Vad har du förklaringen att ni har lyft så mycket? Ja, det är inte helt klart än med slutspel, men det ska mycket till om vi inte ska dit. Men ja, det är ju jätteroligt att få vara med på den här resan. Vi var ju med när vi var liksom så här nära på att åka ur. Och då det, om man jämför spelet som vi har då och nu, liksom, det är så stor skillnad. Och det är verkligen så mycket roligare att spela nu. Varför har ni tagit det här klivet då? Vi har ju fått in lite rutinerade spelare som har bidragit jättemycket. Vi har två stabila målvakter som man känner liksom trygghet. Redan förra året så hade vi en jättebra defensiv, och den har vi hållit kvar vid. Samtidigt som vi har liksom förbättrat offensiven. Så att vi har ju blivit mycket, mycket liksom starkare på allt, tycker jag. Och ruggigt bra på hemmaplanen är också 26-2 här, så en sponsormatch. Då möter ni Iksu, svenska mästarna. Vad tänker du för den? Det är kul att det är sponsormatch, att det förmodligen blir mycket folk, och det är då som vi verkligen ska spela som bäst. Och gör vi det så tror jag att vi har en stor chans att vinna dem, mot dem. Vad har ni för mål då? Är det final, semifinal, kvartsfinal eller? Alltså målet var ju slutspel. Nu har vi i princip nått det, så att nu vill vi bara ta oss så långt som möjligt. Det här rullar på bra. Vi har ett bra flyt just nu, så vi bygger nu vidare för att göra ett bra slutspel. Ni klarar kvalet här om året, var nära att åka ur högsta ligan här. Vad är det som har hänt under de här två säsongerna? Ja, nej, men vi har ju inlett en satsning som jag har sagt är på 3 år. Det är tredje året vi ska vara fullt redo. Och, ja, vi började bygga år 1 med att förstärka upp backsidan. Började med en väldigt bred trupp, och nu har vi liksom sållat ur och vet vilka som verkligen brinner och vill det här. Så nu år 2 så har vi ju fått in mer fokus på forwards och fått in några riktigt bra. Så nu är vi ett stabilt slutspelslag. Ni har fått in några toppar här i framåt, hur kan vi berätta? Ja, vi har ju fått in Jessica Eriksson från Mora som har varit fantastiskt bra. Vi har fått in Louise Belinska som vi hittade i norska ligan, som har gått fantastiskt bra. Vi har förstärkt upp målvaktssidan med Julia Mossberg. Så nu har vi två bra målvakter med hon och Jessica Rolf.
Adina Alfredsson från Skoghall som också gjort det jättebra. Så nu har vi en helt annan bredd. Vi har många som kan göra mål. Mm, och så den här sponsormatchen då, 26 andra här då, möter Nix. Vad har du för några tankar inför den? Ja, det ska vara, det kommer att bli en hård, tuff match och vi ska se till att vi håller våran hemmasvit intakt. Vi har Ändre först, sen har vi Iksu hemma, så vi ska förbli obesegrade på hemmaplan, så är det. Mm, varför är ni så bra på hemmaplan? Ja, jag vet inte, vi är ju ett väldigt ungt lag, så jag tror att den här tryggheten kanske på hemmaplan är viktig, så vi... Ja, vi är starka där och tror på det vi gör och... Så det ska Iksu förtjäna på också. Här sidan då, det har gått lite på en höft hela säsongen. Ja, de har ju ena stunden tycker man nu är de på väg att etablera så säkra kontrakter. Sen går det tre omgångar så ligger vi näst sist. Så att det har varit lite turbulent upp och ner i tabellen. Men det som ändå är positivt att gruppen håller fortfarande ihop. Det är en bra harmoni i laget fortfarande. Så att vi ska inte måla svart på väggen, men det kommer bli stentufft, absolut. Mm. Det går lite upp och ner under matcherna också. Ja, men det förstår man. Ett lag med dåligt självförtroende, de blir ju stressade. När de tar ledning med 2-0 här idag, ser jättebra ut. Får 2-1 och ser man på dem, aj, nu förlorar vi igen. Det är ju ingen egentligen som man känner igen och det är självklara som det såg ut förra året i spelet. Nej, absolut inte. Utan jag tycker det är för vågigt. Och jag tycker att ena stunden så ligger de på, nästa stund så backar de hem. Så att... De har ingen de har ingen självförtroende och det är ju 80-90% innebandy. Har du inte det så kan du vara hur duktig som helst och du vågar inte. En del har blivit bänkad och tillbaka in och så där utav sådana som var bra förra året. Hur ser du på det? Nej, jag tycker väl att de har väl laborerat en hel del kanske och kanske lite för mycket, för du måste få kontinuitet i sakerna också, men samtidigt är det svårt för coacherna också. De vill ju lagets bästa, men de har inte lyckats riktigt, för att det är några spelare som har varit alldeles riskalla för att jämföra med förra året. Jag sa det till de andra, jag pratade med er 24 poäng att spela om mellan de här två poängerna gör ju att man tvingar åtminstone de lagen under att ta poäng. Ja, nu är det så att Varberg måste vinna minst en match mer än vad vi ska vinna och de har också rätt tufft spelprogram kvar. Så att, och det finns ju ingen självklara loser i den här tabellen, utan alla kan slå alla. Så att det finns ingen jävla förra året där man visste, där har vi tre säkra poäng. Idag finns det inga sådana lag. Som är beröm godkänt på damerna här, vad säger du på här då? Ja, så här långt. Jag skulle vilja säga att så här långt är väl godkänt, men ingen berömt, det tycker jag inte. Jag tycker att de har slarvat bort lite för mycket och vad det sen beror på, det vet jag inte, om det är coachningen eller om det är spelarna. Det är nog en kombination, men jag tror, får de bara tillbaka självförtroende så tror jag de grejer detta. Ja, Johan Kapple kom till Karlstad innebandy förra året. Det var lite tuffare den här säsongen. Ja, det har det varit. Vi fick en väldigt dålig start på säsongen, ska vi säga. Och det var, jag tycker, det som vi tyvärr har tagit med oss nu också, men... Efter halva säsongen tyckte jag vi hittade tillbaka lite och väldigt skön känsla efter den här segern. Mm, du har ju själv varit lite problem med skador här, du kan väl berätta lite? Ja, det var ganska tidigt på säsongen. Det började med att det kändes jättebra, jag var bättre tränad än någonsin, hade bra stäm från student-VM som jag var med på i somras. Sen var det någonting där, jag fick en sjukdom och sen kom tillbaka och då började knät. Ja, jag har haft tur tidigare, men det är något i knät som alltid har legat i och det har... påverkat framförallt träningen och även visat sig lite på matcherna, och januari nu visste jag skulle bli tung, men den blev väl lite tyngre än vad jag hade trott. Oerhört viktig, ren defensiv pjäs får väl säga i ert försvar här. Där har ni kanske saknat lite grann? Ja, kanske. Samtidigt tycker jag ändå vi har gjort bra matcher. Det har varit liksom lite stolpe ut och vi har slarvat lite och med lite sjukdomar och sådär, så jag tycker väl ändå det har sett bra ut. Sen vill jag ju självklart vara med och bidra och framförallt på träningarna och visa vägen lite. Så att ja, jag längtar tillbaka och hoppas jag kan vara med nu mot Storvreten. Och nu när det har varit så tufft som det har varit så blir det ju mycket ändringar i laget hela tiden. Hur ser du på det? Nej, det är såklart inte optimalt. Det är det inte. Sen så kan det väl vara positivt att försöka hitta några delar i spelet och kunna lära känna varandra. Lite olika konstellationer och sådär, för det behövs också tror jag. Och kan ju, man ser idag att vi ändrar en hel del, många nya får chansen och inför sista så Kevin kliver ner på back som han har gjort tidigare och tycker ändå vi hittar ganska bra lösningar på det. Så att både positivt och negativt, men vi får försöka hitta de positiva delarna med det. Nu ser det ut 8 februari här då, onsdag, Storvreta hemma, är du med då? Ja, det är jag. Det vill jag säga. Det har varit en tuff säsong här, men du producerar poäng fortfarande.
Ja, men som du sa, vi har haft det lite tungt och blandat och gett en hel del. Och, ja, för egen del, det har väl också varit lite upp och ner, men det känns i alla fall de senaste matcherna som att det är på rätt väg för egen del. Och även för laget tycker vi, så länge vi har energi och tempo i det vi gör, så då är vi bra. Jag ser de dagens matcher mot Varberg, det var en väldigt, väldigt viktig match. Ja, men så är det ju. Båda lagen behövde ju poäng och det är skönt att vi lyckas av. Jag tycker det är starkt av oss att komma tillbaka i tredje perioden när de gör 3-2 på oss där, att vi inte faller ihop utan att vi ändå tar oss samman och ger en chans. Så det är skönt att vi lyckas komma tillbaka och ändå plocka 2 poäng. Trots att du har gjort mycket mål och mycket assist så märks det lite grann ändå att det kommer inte på automatik ens för dig längre. Nej, men det har varit lite så. Det har varit lite si och så. Man tänker väl, det är klart, har det gått lite trögt för lagare, då tänker man väl 1-2 gånger extra kanske innan man får läget även själv. Då, och då brukar det oftast bli fel. Så. Men förhoppningsvis så kan både vi och laget blicka framåt nu. 8 matcher kvar att spela här i serien, 24 poäng och spela om Storvreta den 8 februari här. Vad tänker du? Det ska bli kul. Vi har allt att vinna mot Storvreta. Vi vet att det är ett bra lag, men samtidigt är vi också bra när vi får oss stämma. Och vi har alla chanser i världen att slå dem, så det ska bli kul. Vinst här mot Varberg på hemmaplan i Sadden, det här var oerhört viktigt. Ja, det var jätteviktigt. Att jag tycker att vi är värd på 3 poäng när man tittar den sista perioden, men vi är nöjda på 2. Riktigt tuff säsong här. Du kan väl berätta lite vad du tänker? Ja, det har varit tuff säsong. Både spelmässigt, vi har spelat upp och ner. Sen har vi haft en del skador och sjukdomar nu i slutet, vad har gjort lite svårare. Men allmänligt, vi har haft lite för låg lägsta nivå, men tillräckligt hög högsta nivå. Så det är lite sån dalban. Jag har fått ändra mycket i laget under tiden också här. Ja, det har vi gjort. Att det har kommit några små skador hela tiden och vi har varit tvungna att ändra formationer eller annars vi har sett att de funkar inte, så vi har gjort ändring. Så den måltiden har varit ganska turbulens inom i laget, men samtidigt killarna har tagit den bra och de mest har spelat med alla, så det är inte sån stor grej. Det märks lite grann att spelarna saknar lite av självförtroendet. Ja, absolut. Man saknar självförtroende när man lyckar där vad vi lyckar. Men det gjorde kompisar från Varberg också, de saknade självförtroende. Så det är bara det självförtroende man får bara när man tar poäng. Och idag tog vi härlig seger, så jag tror nästa match vi har bättre självförtroende. De gör ett mål på er i slutet av första halvlek, eller perioden där, och det blir liksom lite skjuts i ryggen för dem och ni blir lite spända. Ja, det är bara lite att vi blir lite skakig, som du säger, att i slutet av första perioden. Och sen, jag tycker att andra perioden vi kommer inte igång ordentligt, att vi tappar dem 2-0 på den andra perioden, och de förtjänar absolut Varper en 2-0 säkert. Men sen samtidigt, jag tycker sista perioden, Varper har inte så mycket och vi har hur många som helst läget. Så därför jag kände att vi hade haft bra chans att ta 3 poäng. Men 2 är fortfarande nöjd. Superviktiga poäng här. 8 matcher kvar. 24 poäng att spela om här. Och ni har Storvreta onsdag den 8 här på hemmaplan. Tänker du ta några poäng där? Jag tänkte att försöka ta poäng i varje match. Det börjar vi alltid. Att när vi får sån med en självförtroende och vi spelar bra, vi har bra försvarsspel, vi skapar tillräckligt mycket offensiv, så jag tänkte att ta poäng från varje match. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäs-macken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.